Under 2019 så intervjuade vi en biblioteksmedarbetare om samverkan. I samband med det så använder vi en metod som heter Solve in Time. Solve in Time är en spelbaserad aktivitet som använder tjänstedesign för att lösa olika utmaningar som biblioteken identifierar. Metoden är lätt att följa. Den är väldigt instruerande då man vid varje steg får en vägledande fråga och därigenom ett nytt perspektiv. Vi använder det för att biblioteken själva skulle få identifiera en utmaning och samtidigt hitta en lösning på ett väldigt kort och effektivt sätt. I en labb träffas människor för att lösa en gemensam utmaning. Vi gjorde en labb om Agenda 2030 bibliotek i vårt projekt Vattenspridaren. Vi valde den här metoden för att vi just ville föra samman människor från olika kunskapsfält och arenor. Och det hjälpte oss att vrida och vända på idéer, hitta och testa nya lösningar och sätta frågorna i ett större sammanhang. På slutet av dagen så hade vi 3 väldigt olika prototyper som vi fick presentera för varandra genom att dramatisera dem. Bland de som deltog så var det några som var mer vana vid att uttrycka sig kreativt och några som var mindre vana. Därför är det viktigt att vi skapar utrymme för många sätt att uttrycka sig på. För alla har idéer och kunskaper att bidra med. Vi behöver bara lite hjälp att mötas i det och en vattenlabb är faktiskt en väldigt bra mötesplats. En innovationssprint är en hel uppsättning metoder som handlar om att ta sig från en övergripande utmaning eller idé till att testa en prototyp tillsammans med användare på bara 5 dagar. I januari gjorde vi en innovationssprint tillsammans med Vingåkers bibliotek och vår utmaning handlade om ökad digital delaktighet för målgruppen 65+. Det bästa med sprinten var när vi testade prototypen på 5 Vingåkersbor sista dagen. Jag gillade också hur delaktiga vi alla var i hela processen. Vi tänkte, skissade och röstade oss fram tillsammans. En sprint kan funka i alla sammanhang när en idé behöver utvecklas vidare. De olika stegen i sprinten gör att man kommer väldigt långt på väldigt kort tid.